Jakob Lilja, äntligen så blev det mål i elitserien. Ja, man har ju väntat på det ett tag, så att det var hur skönt som helst. Och vilket mål sen. Snurra upp tolvsen på läktaren, verkligen. Ja, det är en liten bonus kanske. Det är någonting man kommer komma ihåg så här ganska länge. När du fick pucken där och satte fart genom mittzon, vad hann du tänka? Tänkte du något? Nej, man tänker väl inte så mycket, men jag kände väl att det var jag mot han, för att vi var ju 2-2 och han ena blev bortplockad, så det var väl en mot en. Försökte bara dra han, så gick det vägen och sen var det bara skjuta. Och när du sköt, då såg du att det var ledigt där? Ja, jag hade väl lucka där på vänstersidan, så det var bara skjuta ganska snabbt på någon av dem. Vad säger du om matchen annars då? Det blev ju förlust, så det var ju inte så mycket att jubla över. Nej, men jag tycker ändå vi spelar en helt okej match. Vi har bra powerplay så här. Det blir lite hackigt för det är mycket utvisningar och sånt här, men bra powerplay framförallt tycker jag. Vi får mycket skott och vi skapar många lägen. Hade vi fått in en där så kanske det har blivit en annan matchbild. Men det är också så att ni inte lyckas göra mål där. Ja, men det kommer. Hur går dina tankar nu? Du har precis kommit tillbaka från Troja Ljungby. Varit utlånad där. Och så är det första matchen, det var sista matchen i elitserien. Berätta. Nej, det gäller att inte tänka så mycket och bara liksom gå in och köra sin grej. Bara åka mycket skridsko och så här. Och inte tänka på vad man kan göra fel och så här liksom. Utan ta med sig de bra grejerna in i kvalsen. Ser du att det är någon skillnad på Jakob Lilja nu jämfört med vad det var då innan utlåningen? Ja, det är det absolut. Man utvecklas hela tiden, men sen att få komma dit och spela mycket. Och det är en så pass bra liga också, så man känner att man får självförtroende så här, komma in i ett helt annat tempo. Hur har det gått där då? Jo, det har gått bra, tycker jag. Det var i de sista matcherna var det inte så mycket att ändra på i tabellen. Vi kunde inte åka över strecket och vi kunde inte hamna under strecket heller. Så det var ganska avslappnat spel, men jag tyckte ändå att vi spelade bra. Hur går dina tankar inför kvalserien? Nej, det gäller väl inte. Kanske inte tänka så mycket. Vi vet ju att vi har ganska mycket press på oss, så det är bara in och köra liksom. Känner ni av den pressen? Nej, det gör man väl inte när man är där ute på isen, utan det gäller att koppla bort det liksom. Vad tar ni med er, tycker du, in i kvalserien? Resultaten har ni inte haft med er här på slutet. Nej, det har vi ju inte, men det är spelet så här, att vi skapar mycket chanser framåt, det är ju det vi ska ta med oss tycker jag. Och sen så trycker vi dit dem så ska det nog bli bra. Vad pratar ni mycket om? Är det våra tajta i försvarszon eller? Vi pratar väl om det mesta. Så här mittzon, försvarszon, allting. Jag önskar lycka till där. Tack så mycket. Tack ska du ha.